61 år tunn, som vi ser här, formen y är lika med 20 plus 35x. Vilka tal saknas i varje tabellen? Så vi kan väl räkna vad är y när x är lika med 4, alltså 4 där. Så har vi y är lika med 20 och därmed 35 multiplicerar med 4 enligt här. Så har vi y är lika med 20 och därmed 140. Alltså 35 gånger 4. 35 gånger 3 är 70 gånger 2 är 140. Så blir det 160. Den som skulle stå där är 160. Den andra var det x när y är lika med 300. Så har vi y, nej, 300. Alltså y är lika med 20 och därmed 35x. Så att om vi subtraherar båda led med 20, så har vi 280 är lika med 35x. Dividerar vi båda led med 35. Med 35. Så har vi, den här blir 1, så har vi x är lika med om ni vill så använder ni min räknare, men ni kan använda 280 35 delar, så kan ni se, och ni kan 80, ni kan använda 5 där, så har vi är 7, och det här blir 25, 5 30, 50 6. Och det blir 8. 8 gånger 7 är 56, ja. 8. Så det här måste vara 8. Den som ska stå där är 8.